Jag heter Marcus Virta och jag är regissör för Come From Away på Östgöta Teatern. Vi känner alla till att ingen människa är en ö. Vi står tillsammans till dagen vi ska dö. Välkommen till oss! Come From Away handlar om 11 september terrorattacken. För när planen träffade World Trade Center så stängdes USAs luftrum. Då omdirigerades ett stort antal flygplan till nordöstra Kanada ute på Newfoundland, som finns en stad som heter Gander. Och på några få timmar så i princip fördubblades Ganders befolkning. Välkomna till värsta vädret som ni någonsin upplevt. Där människor är glada trots att himlen mest är grå. Välkomna långt bort från både Disneyland och skratt. Fish and chips och skeppsvrak. Det är vad ni kan få. Välkommen till oss. Det handlar om hur samhället kanske öppnar upp sina dörrar och hur vi faktiskt finns där för varandra som människor. Att när katastrofen kommer så är vi inte så kalla som vi kanske framstår. Musiken i Come From Away är baserad på folkmusik, eller världsmusik skulle man kunna säga. Det är en väldigt modernt skriven historia som inte är uppbyggd kring här kommer den här låten, här kommer den här låten. Utan det finns ett flöde föreställningen igenom som är väldigt modernt och friskt och lättlyssnat. Jag hoppas att man som publik kommer känna sig upprymd och upplyft av föreställningen. Att man kan känna att världen är inte så fruktansvärd som man ibland kan känna att den är, utan att det faktiskt finns en värme och en solidaritet människor emellan, att vi finns där för varandra.